utrymme. Här kommer Hultström, han med sig Rino också. Rino skjuter och räddningen är Pettersson Wenzels. Räddningen är PBS. Åslund in igen. Rajala sitter på Åslund. Samme lapp. Punkt i det. Åslund nära. Lula känner närmare. Hålla lång i mål. Jakob Kepis med 7 sekunder kvar. Linus Persson bak till Jakob Kepis som smäller in målet 19:53 för ett Färjestad som långa delar av matchen har varit en sen och Rodin igen. Och han har med sig Koskiranta som det korta alternativet. Positionssökande. Oj, vad snett! För Anton Hedman. Oj, vad de kollrar på. Från Tony Rajala som ju är passningsskicklig bland mycket annat. Och Anton Hedman får bli målskytt den första i matchen i nummer 1. Och nu målburen ur sitt läge. Och det är straff. Det är dömt straff. Och här kommer Weinstocke. Ska han kunna överlista Justin Pogge för 3-3? Så spelar han galet. Rönnberg där nere. Då är det läge för Rajala som stänker upp den. Vilket avslut ifrån Rajala. 1-2. Sked man in framför mål. Och det är hur läckert. Droppar till Gulas och Gulas går in och gör det så snyggt! Mina Gulas gör 2-0 till Färjestad! Och det är bra gjort och Poggi en gång, två gånger, tre gånger och Hjalmatti 4 gånger och Allendi 5 gånger om! Laget tar ledningen. Joakim Rodin är det som först. Rakaste vägen in där. Och pucken ligger fri. Felpassning. Och mål! Per Åslund. 4-lika. Retur Hilding. 5-lika. Joakim Hilding. Spelning på Redux och Fredrik PV. Det Gulas 2-2 mot skytten, skapar ytan. Oj! Mina Gulas och det 3-2 ledning och vilken prestation! När han hamnar upp den här i bortre krysset. Vilken release! Möjligtvis. Det var Lina med sig Åslund enligt vänsterkanten. Och Gulas finns här för ytta. Gulas skjuter! Ja, då ringer det när man ger Milan Gulas sådana möjligheter. Vi passerar 4 minuter. Jakob Kleppers där är han. Gulas, det här är bra.